och jag bara... Ja, det ringer. Vem är det som ringer? Ring! Ring! Bara du slår mig en signal. Var skulle vi gå? Jag vet inte, A tror jag. Är med hus allihopa ring. Typ. Det blir bra. Jag tror inte det är någon shadow. Jo, det är en shadow. Men kan ni döda hans shadow? Ja! Jag knivar sen. Det är en djungel. Vad gör en nerd sick? Titta på honom. Nej, men vad fan? Yeah, you need to help us at sight, you know. Otherwise, you will not... Vad pidar, pidar noche. Han droppade bomben och ingen tar den. Jag kommer dö. Nej. Åh, Emil. Jag fram en. Den fick jag i ansiktet. Gala, balil, balil. Han är död. Ja, men vad fan? Chilla. Vad fan är kista? 27 byter ju på mig. Jag klart skit tillbaks. Ja, vad fan, du bara kör med jävla jobb. What? Han var satt han? I hörnet helt vilt. Under dig. Vad fan? Jag kommer inte ner. Vad händer? Var är han? CPL. Han är sur. Han är. Nej, men vad fan? Nine. Är ni fan korta? Är ni stör? Då är han korta, då är han korta. Var är ni stör? Rusha B. Okay. Rush B. Okej. Nu kommer han komma bakom oss och hoppas att han gör en klutch eller... Aj! Åh, där. Han dog. En är korta. Död. Ja, fan, Emil, din lille... Var ligger inget vapen? En är död connector. Nej, han har missat han. Kitchen nu. Nice echo på kär. Bra jobbat, Emil. Ja, det ligger. Det var bra entry. Ah, jävla hela tiden. Nu kommer fram. Vad fan, asså, det här är ju otroligt hur dålig den här galinen är, asså. Oh my god. Men vi dödar han, hallå? Oh, vänta, jag behöver vapen. Två short. Det svarar inte. Men okej. Okay. Det var han och David. Det var... Gas ring i vägen. Han är inte liggad window. Han hoppar säkert ner i ljudet och... What the fuck? Okej, smoka se väl. Jag flashar. Vänta lite. Vänta bara smoke sen och lack sig, ni två. Men alltså, han pushade fram. Kör nu. En är kär. Jag pushar. CT. Bra. Vad i helvete, han har pushat sight. Ja. What, hur dör han? Ja, men jag andas. Vet du hur man andas, Jocke? Okay. Det var så Emil gjorde innan. Han är window. Ja, det är ganska hårt med A på mig, jag undrar varför. Du har gått sajt istället. Nice. En är ninja, eller en är noob corner, en är Tetris. Jakob, gör något! Tetris! Hamburgaren! Skjut! Hur gör man det? Nej, jag kom in med bot Woozy och tar 3 kills alltså. Du kan ringa och se om jag kommer in. Droppa basen! Kasta basen! Vad fan, han är svensk. Var är du från? I think so. Ja. Alltså, min katt kommer dra i musen igen. Kattjävel! Helvete! Kom här, Bosse! Hur säker är du? 100. Kan du be? Oj då. Bra, nice. Nu ja. Att jag hade ett skott kvar sen alltså. Det var en lite knivig situation. Ja, men skjut där på 1-10. Jag lovar du får den i skallen. Jag lovar, Emil. Ja, 1-10. Ja, men du var en millisekund senast. Är du norsk? Är död. Emil, bosta. Ja, bosta här. Men alltså, det är en på bostad. Fan! Nej, det är mot B också. Vad gör de? Melon. Bommen ligger. Nice. Så squeaky. Det var en squeaky. Att jag... Det sista. Han springer tillbaks. Han försöker... Han backar från squeaky. En är boost, mannen. Död. Feel proud, my friend. Feel proud. Jag har inga vänner. Nej, men jag flashar. Vi kan springa iväg. Jag är så död, jag.
Oh, jävlar, jag räddade ditt liv där. Ja, det kunde jag också. Man, ja, men hur många år? Men jag... Backa nu. Men vad gör du? Men jag har aldrig gjort det. Jag du, måste, du måste springa, gå snett dit. Inga ljud. Så ska det se ut. För att de kör alltid bes. Den är cash. Nice. Boost, nu kan vi titta boost. Ska vi titta boost? De kommer komma boost nu. Jag har inte flashat, så är jag med. Apper, han sitter fan apper och trycker. Nice, guys. Jag tror han är boostar. Han tackar. Åh, pannkakor med extra ost. Okej. Vi trycker i väntrum. Men det är något som springer på. En är tvåa, tvåa. Alltså det är jättesvårt att kommunicera. Tvåa, tvåa, trea. Ut sig. Det är jag. Jag håller fortfarande alla B. Alltså. Alla är A. Jag är bakom dem med main. Men det skriker också. Jag är säker på att de går och pushar dem. De är ute svajt. Bra. Men alltså vem fan är det som springer på? Och jag är så vit, jag hittar inte hem. Vill inte vara kvar. Och Jakob han är ju inte livet någon. Jag sköt någon. En till vänt. Sorry man! Och sen, jag sköt någon. Kolla nu får jag en här. Ja, gula håller bakom. Okej, vad gör vi? Jag tycker vi backar B, för de har antagligen roterat. Ja. Jaha, ja. En död B, eller en död A. Jag behöver rakon som han hade, som han bara... Ovanför dig. Vänster! Vänster! Fan! Ja, men de är överallt! Ja, kropp.